Välkomna tillbaka. Vi ska prata om någonting som betydligt fler kvinnor än man faktiskt tror lider av, nämligen foglossning. Och det här handlar ju om gravida kvinnor, men som sen ofta får bära de här smärtorna efter förlossningen. Och det finns väldigt lite, om man nu ska uttrycka det hårt, förståelse för det. I alla fall är det vad Cissi Wallin har råkat ut för. För du är gravid och ska föda ungefär om två, nu här, eller ja, två veckor. Ja, två och veckor. Du bloggar ju jättemycket och du har bloggat om det här och fått en enorm respons. Mm, jag flyttade min blogg till mamma för några månader sedan när jag blev gravid. Och foglossning för mig var ju ganska främmande. Jag visste ju inte att det var det jag hade fått innan jag så att säga förstod. Vad hade du? Det var bara ont? Eller? Ja, men först gjorde det ont i höfterna och tänkte man sig att jag kanske har legat konstigt. Och sen så blev det en smärta man aldrig har upplevt innan. Mm. Och då började jag ju läsa på och sådär. Så att jag skrev om det och läste på jättemycket kring hur mycket forskas det? Vad kan man få för hjälp? Jag pratade med min barnmorska och det som jag förstod sammantaget var att det finns inte så mycket hjälp att få. Eller det finns hjälp att få om du har tur och bor i en del av Sverige där de satsar på. Mm. I Sundsvall till exempel, där de har jättebra satsning på just. Vi ska höra Rika som sitter här, som är en av mina doktorer, gynekologisk kirurg, som har varit med om det här så många gånger och sett så många kvinnor. Men en av dem som hörde av sig till dig, Cissi, för det var jättemånga som hörde av sig, det är den som sitter bredvid dig, Emelie, välkommen hit. Tack. Kargeroth. Du har redan fött din son Tyke för 16 månader sedan. Ja. Ja. Du hade så ont och hörde av dig till Cissi. Ja. Du har haft det mycket värre än mig. Mm. Ja, jag har fortfarande ont. Berätta hur det var för dig då. Ja, det började under graviditeten, i mitten av graviditeten som det oftast gör. Jag fick jättesvårt att gå, benen de bara vek sig. Ja, jag fick bara höra från min barnmorska att det skulle gå över av sig själv efter förlossningen, så jag kämpade vidare. Men nu har det fortfarande inte gått över. Vilken här bena växer, vilken vecka var du i då? Då var jag runt vecka 20-25 någonting. Då var du halva graviditeten kvar. Ja. Hur blev ditt liv då? Det blev jättetufft. Jag kunde ju inte göra alls mycket. Det var ju liksom att ligga i sängen hemma och fick min man passa upp på mig helt enkelt. Du kunde inte jobba, du kunde inte gå ut? Eller jag jobbade så gott jag kunde och blev sjukskriven i vecka 30. Mm. På halvtid. När du gick och sökte hjälp så fick du beskedet alltså att det var bara att vänta. Det skulle gå över. Var det samma sak för dig, Cissi? Mm. Köp en sidenpyjamas, sa de till mig. För då kan man röra sig lättare. Men jag förstår att de inte kan göra någonting på när man går till mödravården direkt. Och något mirakel. Men jag tycker det är så tråkigt att man ska behöva söka all information själv. Mm. Jag har fått ta reda på och betalat själv för akupunktur som har hjälpt sådär. Kiropraktor, osteopat. Att när man är i det tillståndet också, man ska vara glad, man ska få ett barn och plötsligt så har man så ont så man kan inte glädjas åt någonting. Mm. Man sover inte, man kan knappt gå. Jag är väldigt aktiv i vanliga fall. Mm. Kan knappt gå liksom 500 meter utan att det gör svinont. Du har med dig ett band där. Var det den hjälp du fick att hålla avlasta och hålla upp din mage? Det funkade inte för mig. Det funkade inte heller. Det var ett bältespänne runt häfterna. Och ja, det gjorde mer ont att ha det på sig, tyckte jag. Men sen födde du Tyke och då fortsatte de här problemen. Ja, det blev ju nästan värre efter förlossningen. Jag kunde ju ta mig ur sängen på BB:n så jag kunde liksom inte. Vad fick du för svar då när du bad om hjälp? Nej, det var bara att försöka hålla ut. Så är det att vara kvinna. Ja. Mm. Ja, du vet att det finns hjälp, Rika. Mm. Vad är det som gör att man inte får hjälp eller råd eller besked om vad det finns för information? Jag tror nog mest det handlar om att det är en övergående besvär. Alla tror ju att det är 9 månader. Av de några månader man kommer att få smärta och egentligen allra flesta av dem som drabbas blir ju bra efter 3 till 6 månader när man har fött barn, efter man har fött barn. Så därför man tänker inte att det kan vara några som verkligen blir så svår, hårt drabbad som du, Emelie. Hoppas du inte är en av dem. Nej, men jag hoppas inte det, men man vet aldrig. Men det vet man inte. Och men det är å andra sidan kan man ju säga som Cissi sa, varför måste man ha ont då? Måste man det? Ska det inte vara alla. Ska man alltid lida då som kvinna? Nej, det är så här att när man får foglossning under graviditeten, det är det då man får. Då är det så att alla har foglossning, alla gravida. Därför det är en naturlig del av graviditeten. Mm. Det är för att det finns en hormonrelaxin. Det är en av de teorierna som, och de som är mest sannolikt. Att den hormonen gör att de här lederna som är orörliga
de blir rörliga under graviditeten för att förbereda kroppen. Mm. Så att barnen kan komma lättare ut när bäckenet också vidgar sig lite mer. Men det här problemet drabbar inte alla. Mm. Det drabbar kanske, det är olika siffror, mellan 20-50% av kvinnor som blir gravida blir drabbade av det. Mer eller mindre? Mer eller mindre. Men du, för nu om vi går och tittar, vi kan titta på en bild här hur det ser ut så förstår man att det är klart att det händer stora saker i kroppen. Det här är... Där ser man att de här ringar, det är en röntgenbild av bäckenet. Mm. Och där man har ringat med rött är de som är lederna som blir drabbade. Den är den främre, den största cirkeln, det är vid blygbenet. Mm. Och där har man också att där man ser att ena led är den till höger ligger ovanpå. Och det är den som rör när man går med vanliga rörelser, typ gång, när man går upp trappan, när man vrider sig, tar ett snedsteg eller även när man lyfter eller sträcker sig efter. Jag skulle vilja komma till nu också. Mm. Det finns hjälp att få. Ja, och du har själv väldigt tidigt varit en av de som har satt in hjälp för kvinnor. Berätta vad man kan göra då. Det är den här att vad man kan göra är ju att man kan i tidigt stadium, se, man kan börja från att man tränar upp sin kropp, särskilt bäckenet, så att man har starka muskler när man planerar graviditeten. Sen, vad man kan göra från mödravården är ju att man måste vid redan första besök ge information. Informera patienten att det kan bli att du är en av dem som kan bli drabbad av foglossning. Okay. Så var beredd på, gör enkla övningar som gör att du kanske kommer bort, kommer men har du sett då att om man förebygger med enkla övningar så får man mindre ont? Mindre ont, man kan lära sig kroppshållning, man kan lära sig rörelser som belastar inte så mycket den här bäckenet, de här lederna som är också de här två lederna som är på baksidan också i ländryggen. Så de här, om man avlastar dem så man kan lindra problemet. Det är ju så att allting går ut på att stärka muskler. Och träning är den som hjälper mest. Att träna muskler så att de ger bättre stöd till bäckenet. Men Emelie då som har ont fortfarande, kan man ha de övningarna nu då efteråt så att det blir lättare också? Ja, man kan ha, men då blir det lite avancerat då du har så pass mycket smärtor. Det finns någon enstaka i landet som gör att man kan hitta de ömmaste punkterna som du har smärtor. Och som utlöser de andra smärtor också, att man kan spruta kortisonsprutor som man gör i tennisarmbåge eller lederna. För att lindra inflammationen. Så lindra inflammation, lindra eller ta bort smärtan och då kan du börja öva. Därför det blir typ moment 22, att man har så mycket smärtor, man kan inte röra på sig, och rör man inte på sig så smärtorna fortsätter. Känner du igen det? Ja, det känner jag också igen. Jag tycker det är jättebra att man ger sig självhjälpstips, men jag skulle verkligen vilja trycka på också att man forskar mer på det här, för att som kvinna, feminist och gravid så känner jag att hade det här varit ett mansproblem, hade män varit gravida, har man ju hört massa gånger, men också så pass många som är gravida drabbas av det här, så hade det forskats jättemycket mer, tagits mer på allvar. Men bara för att det är ett kvinnoproblem så är det så här, ja men det går över, det där blir nog bra. Sen brukar alltid ekonomiska argument vara starka och det blir betydligt färre sjukskrivningar. Det såg ju du där du införde det här. Det är för att jag började med att göra så att jag hade en brinnande intresse för det här också. Så jag tog med en väldigt duktig sjukgymnast, en kurator. Det är för att man blir deprimerad när man har så mycket ont. Man sover dåligt, man är orolig, man är rädd. Hur ska det bli även framtiden om man kan skaffa fler barn eller inte? Man måste ha en grupp, säg riksskolan eller något, där man verkligen vet vad det handlar om, ger patienten stöd från alla hållet och även pratar med släktingar och berättar att den här är en väldigt jobbig tid för den här kvinnan och din partner eller eller syster eller dotter eller vad det än är. Men vad du såg med det här teamet, det var ju och det var ju, då tränade vi upp de här tjejerna och det var minst 2-4 veckors träning och då var det individuellt anpassad träning. Du får en träning som är bra för dig är inte bra för dig. Eller tvärtom. Som typ sacrobälte också som kallas för och trokanterbälte. Den också, det hjälper vissa, inte de andra. Mm. Så det är det som är att den här gruppen måste se till att man får fram en träning. Hur känner du inför att höra det? Att om man går upp, ett team hade gått in här och sagt att nu ska vi hjälpa dig här.
jag tycker att man ska få information när man går till barnmorskan första gången. Att, som du säger, man kan få det här, det är ganska vanligt. Mm. Det här kan du göra själv. Mm. Här, kan du, här är en handbok. Mm. Att man inte som gravid första gången, framförallt när man inte vet någonting nästan, ska behöva sätta sig och vara någon slags detektiv också. Mm. Det är ju klart det är mycket lättare att få hjälp från början. Det är enkla saker egentligen. Men det finns någon konstig idé om att man ska lida alltid i samband med att skaffa barn som kvinna och det går över. Det är en konstig inställning. Inte konstig, delvis man kan förstå, för att de flesta blir ju bra efter man har fött barn, så då de tänker att det är temporärt besvär. Det kommer att gå bort. Men för en staka, det gör inte. Och det kan inte vara 2 år, 3 år. De säger det kan vara flera år. Mm. Jag själv har varit drabbad av det. Gick med kryckor. Och även idag, min dotter är 27. Jag har fortfarande besvär ibland vid vissa rörelser. Och då kan jag men det låter inte så kul för dig att höra. Nej, inte så kul. eller för Sissi. Träna. I den tiden det var träna. Så. Ja, träna upp den här. Så att, men då är det ju så för dig kanske att det gör så ont att göra de här grejerna. Så att du kanske behöver kortisonsprutor eller någon typ av stöd och hjälp så att du kommer igång med rörelser. Ja, jag det har som är. Ju fått skala ner. Nu har jag precis börjat jobba, men jag har fått börja på 2 timmar om dagen. Mm. Och sen är jag sjukskriven 2 timmar så jag kan ligga på träning. Mm. Så att jag inte överbelastar kroppen, för det märkte jag direkt att det gick inte. Ligga på träning? Du ligger ner? Nej, alltså ligga på träning menar jag. Ja, jag så 2 timmar, att jag kan lägga den tiden på träningen istället för att sitta på jobbet och ha ont. Men kan det då ha utvecklats en inflammation som gör att du behöver kanske få hjälp för att du ska orka träna eller klara träna? Jag har varit hos läkaren och de säger ingen inflammation. Nej. Så det är väl bara att jag är belastningskänslig, har de sagt. För det sitter ju här också, att man är rädd för att det ska göra ont antagligen. Ja, rädd att göra fel, att man ska göra något som man får mer ont. Ja, just det. Men jag tänker också sätta hand om ett litet barn. Ja, och han är ju bara större och tyngre. Och det var nästan omöjligt för dig att lyfta honom, eller? Ja. Usch, vad hemskt. Ska vi titta på några övningar, Rika? Ja. För vi har bett en... Nu ska vi se. En frivillig gravid. Hon är faktiskt gravid i 21 veckor. Lisa. Lisa som då är gravid i 21 veckor, just det. Ja, och väldigt snällt ställt upp nu. Så, väldigt enkla övningar som man kan göra när man är tidigt gravid. Och hålla på själv. Och det kan alla göra utan att få råd från någon eller någonting. Det är för att den här går ut på att man stärker sin bäcken. Så att bäckenmuskler. Så att man får stöd. Så man ligger så här. Och sen man, korsryggen man trycker mot golvet. Där ser så man. Så det inte blir någon rörelse. Svank. Ja, precis. Och sen reser man upp på rumpan. Där ja. Och sen håller en liten stund. Sen sänker man sig sakta ner. Och då är det viktigt att komma ner hela vägen. Hela vägen. Mot varje golvet. Gång man kommer ner. Sen man återigen trycker korsryggen mot golvet. Återigen reser upp rumpan. Och när man gör det, man trycker och drar ihop skinkorna också. Och bäckenbotten också. Den är så inte så att lätt att hitta kanske. Nej, skinkorna, jo. Vi ska berätta om det. Jag, men bäckenbott. Och bäckenbotten också vi ska visa sen. Och sen sänker man sig igen. Rika, får jag lägga till, yogaandning är ju bra att testa när man inför en förlossning. Jo. Kan man göra där också? Ja, ja, absolut. Det finns yogaövningar faktiskt för gravida och även efter graviditet. Så det är en fortfarande inte här så mycket, men det finns i Indien, som sagt. Sen den andra övningen, du rullar över. Oj, det är lite... Ja, men hon är smidig. Hon har aldrig kommit runt. Precis, ja. Och där så att lårena är raka och sen så står man på alla 4. Och slappnar av här. Svank. Ja, i svanken och ryggen. Sen reser man ryggen så att det blir helt avrundad uppåt. Det där är ofta sen, väldigt skönt. Ja, sen håller man en stund. Sen sänker man igen. Och andas ut. Andas ut. Andning. Och sen återigen upp. Och sen sänker man ner. De där så det små går ner. Övningarna hela tiden, väldigt menar du? 10 gånger varje dag. Den här övningen och den andra. 10 gånger varje dag, det räcker. Ja, sen är det en annan som Luisa kan inte visa. Men okej, okay. Man antingen sitter på en stol. Eller att man ligger med en liten kudde under knäna. Och sen kan man knipa ihop bäcken, botten, musklerna. Så att det kan man göra flera gånger.
och flera gånger om dagen. Och vad man gör då är ju att man försöker strypa, försöka låtsas så att man stryper av strålen när man kissar. Mm. Då hittar man musklerna. Då hittar man knipmuskeln för bäckenet. Mm. Då hittar man. Ja. Så att, och hela tiden försöka. Och ju mer man gör, desto starkare blir man där i bäckenbotten. Mm. Har du gjort någonting sånt, Cissi? Tack så hemskt mycket för att du kom och visade. Jag har knipt på som fasen. Ja, för det får man ju ofta höra att man ska knipa. Men det har ju, jag vet inte om det har hjälpt. Det har väl säkert hjälpt mot någonting. Men de här övningarna fick jag ju för sent, om man säger. Ja. Mm. Så att, det är de andra två som är väldigt viktiga, som förstärker ryggmusklerna och bäckenbottenmusklerna. När man reser sig och kniper ihop skinkorna och bäckenbotten. För ofta blir det så att... Och det har man inte fått. Naturligt att det blir tvärtom, att man blir ännu mer svank för att magen växer. Ja. Hållningen är väldigt viktigt. Man ska inte låta magen komma ner och hänga där. Man ska dra ryggen rakt. Mm. Så att man, och sen man, alltid när man står, lite bena isär, lätt böjda knä och sen rak i ryggen så att man rättar ut svanken. Mm. Hur ser du på framtiden att föda barn igen och så vidare? Du har haft så tufft. Ja, jag hoppas ju fortfarande att vi kan få fler barn. Mm. Men jag måste ju se till att bli frisk först. Mm. Och jag vet ju inte hur lång tid det kommer att ta. Nej. Det känns som att varje dag är liksom jätteviktig för mig nu så att jag kan komma framåt. Mm. Känner du att det är någon förbättring i att du tränar? Ja, det har jag känt. Och nu har jag ju börjat med ett nytt träningsprogram med Thomas Torstensson i Sundsvall. Alltså eldsjäl som brinner för det här och har forskat mycket. Han har försökt hjälpa mig via telefon, så jag hoppas att jag kan få remiss dit, men det är inte så himla lätt heller. Men jag kämpar på med den träningen. Så känner du igen de här övningarna lite grann? Ja, det gör jag. De har jag också gjort innan. Och, men nu när jag börjar med Thomas träningsprogram så har jag fått backa, för jag körde lite för hårt innan så jag fick ont av träningen. Så då blir det ju också det här ekohjulet när man inte kommer ut. Små rörelser i början. Så nu har jag ju fått backa igen då. Så nu går ju träningen ut på att jag kan gå en promenad på kanske 10 minuter. Utan att få ont, det är vad jag klarar av. Jag bara säger det också innan man ska, om man har en partner som man ska få barn med, verkligen att den personen läser på också. Mm. Min man har verkligen så här satt sig in i det och förstått från början. Och det är jättejobbigt att leva med någon som säger, men det där kan inte vara så farligt. Nej. Utan verkligen sätter sig in i hur det känns. Så då är det får bli sista ordet faktiskt, hörrni, tyvärr. Lycka till nu, båda två förstås. Och för 2 veckor ungefär så föder du ditt barn, vad roligt.